Jag heter Helene Svenstam och jag arbetar på Park- och naturförvaltningen som landskapsarkitekt. Ledord för oss har nog varit just kulturen och rörelsen. Alltså, vi ville ju göra en park som skulle användas och att man skulle använda hela ytan. Det var en viktig tanke vi hade, att man skulle röra sig över hela området. För det är ett ganska stort område. Vi ville inte bara fokusera på lekplatsen till exempel. Vi har öppnat upp mycket och vi har istället för en soffa så har vi väldigt många fler parksoffor istället. Så nu tror jag att vi har parksoffor så alla kan sitta på en soffa eller hitta någon annan plats att slå sig ner på. Jag heter Niklas Sivblom och jobbar på Lindens fritidsklubb. Kanon! Det är jättebra område och jag tycker det är kanonfint. Öppna ytor och nu när vi får in även ungdomarnas perspektiv så blir det ännu bättre. Det är det bästa jobbet jag har. Camilla heter jag och arbetar som pedagog i Positivparken. Det innebär att jag finns till för besökarna här i parken. Hjälper dem med allt möjligt. Tar emot klasser, förskolor, sen kommer på besök, introducerar, lånar ut material. Den betyder väldigt mycket för många. Många återkommer mer eller mindre varje dag. Vissa kommer varje helg. Den betyder mycket för folket i närområdet, tror jag. Många gillar att åka den långa rutschkanan. Det är inte bara små. Ja, jag heter Marie Johansson och jag är ofta här i parken och just nu har vi börjat spela bowl. Jag började förra året. Ja, man kastar ut en liten boll som kallas lillen och så har man ibland tre och ibland två kulor som ska komma så nära som möjligt. Man kommer tillsammans så inte om man är ensam att man sitter inne i sin egen lägenhet och bara är själv. Det är inte roligt. Man träffas och pratar med varandra så. Den är jättehärlig nu. Alltid mycket barn där när det är fint väder och lov och så. Och så har de där inne har de kaffe och bullar som man kan få. Och så om det regnar kommer en skur så där så har man ju taket där under och så. Nej, så det är härligt. Jag är Samir Gadré, gammal utövare inom parkour. Parkour är sporten där du med din egen kropp tar dig förbi hinder. Ja, ta det från punkt A till punkt B på ett snabbt och effektivt sätt. Anpassar efter dina egna möjligheter. Jag har varit med och designat parken. Det var kanske 60 stycken som hade möte här inne på 1200 kvadrat. Och så sa vi att vi ville ha en parkourpark. Och det som är det grymma med sporten är att man pratar ju med varandra. Och man lär sig av varandra. Så att det är ju helt normalt för någon som är ny att komma in och lära sig grundtekniker av någon som är jättegrym. Jag tycker det funkar jättebra. Det gör det alltså. Det är jätteroligt att se. Alltså folk använder parken och rör sig runt i hela området på ett sätt som vi hade önskat. Så det är en jättestor tillfredsställelse att se.